Det är väl inget fel på pappas broccoli? Nej, det är inte broccoli. Kan du komma upp nu så vi kan spela igen? Ska vi ha ett nytt försök? Ja. Var det så kul så du gråter? Får jag se ansiktet? Visa pappa, tårarna bara sprutar. När pappa trodde det var broccoli. Ja, men det var ju, kolla vad fan, det är ju en broccoli. Nej, det är träd. Ja. Mm. Vem är det som kör nu? Är det morsan? Nej, ja, nej, men jag vänder. Nej, men nu är det morsan. Jag vänder. Kör vi. 1, 2, 3, kör! Åh, det... Stopp! 4 stycken. Fick du 4 stycken? Ja. Pappa, stul. Klara. Färdiga. Gå. Men vad fan? Men vad fan, vad la vi den röda jävla... Du får gräva med två händer. En jävla... Ja, men det finns ju ingenting i den här... Där, katten! Du är till och med handikapp, du har ju glasögon, inte vi. Håll käften! Är tiden ute? Tiden är ute, hallå! Ta bort handen.